Vi bjuder upp Mattias Dahlgren. Till oss. För Mattias Dahlgren. Tack så mycket. Vi kör en liten spontan intervju med Mattias. Mattias, berätta lite grann om det som är på gång nu i maj. Bocuse d'Or. 8-9 maj så har vi ju då Bocuse d'Or Europa i Stockholm. Ja. Och det är ju fantastiskt kul. Ja. Kan alla de som är här åka ut och se på det? Ja, det hoppas jag. Ja. Var ska det vara? På Gastronord. Bra. Och detta är samband, ja, det är Gastronord, det är mässan och det är ett stort tävlingsområde givetvis. Ja. Nästan samma dignitet som Bocuse d'Or nere i Lyon. Ja, vi har ju varit nere i Lyon många gånger och upplevt det häftiga med hur det är där nere. Och sen så har ju då, under några år så har det då varit såna här delfinaler i Europa och i Asien och i Amerika. Att vi då får anordna det i Stockholm är ju jättehäftigt och vi ser verkligen fram emot att göra de bästa tävlingarna som någonsin har varit. Mm. Och det är 24 länder? 20. 20 länder tävlar alltså i Bocuse d'Or, och då kallar man det Europamästerskapet. Det kallas för Europamästerskapet i, ja. Eller Bocuse d'Or Europa kallar man det för. Och för Sverige så är det då Tommy Myllymäki som tävlar för andra gången. Just det. Tommy Myllymäki har då ännu en gång valt att kämpa för Sverige i Bocuse d'Or. Och ja. Vad krävs av Tommy nu i Europamästerskapet? Hur måste han placera sig för att ta sig till VM:et? Ja, han måste ju vara bland de 10 bästa. Och det tror vi väl, va? Ja, det utgår vi från. Vi utgår från att Tommy givetvis kommer topp 10. Absolut, absolut. Men det är en stor tävling och vi vill givetvis att så många som möjligt kommer dit och tittar. Absolut, det är en unik tillfälle att komma och se en väldigt, väldigt spännande upplevelse. Vi har aldrig gjort någon sån internationell tävling i Sverige tidigare, så det blir väldigt kul. Vad är det för råvaror vi ska jobba med? Ja, det är svenska råvaror då för första gången i tävlingen. Det är en svensk gris från Gotland. Ja. Och sen så är det då blåmusslor och även då lite tång som kommer att vara med. Så det är jättekul att vi har svenska råvaror i tävlingen. Vi har ju verkligen en unik möjlighet både att visa upp Sverige vilka fina råvaror vi har, men också visa upp vilket trevligt land Sverige är. Ja. Så att vi, när de här människorna kommer hit, så tycker jag verkligen att vi alla ska hjälpas åt och bjuda på oss själva och visa vilket trevligt land vi är. Så alla ni som är här och alla era vänner, släktingar, bekanta, då är alltså, vad sa vi? 8-9 maj, skriv in det i almanackan, för då händer det något kul. 8-9 maj ute på svenska Älvsjömässan, nej, vad kallar vi det? Älvsjömässan. Älvsjömässan. Ja. Gastronord. Gastronord. Bocuse d'Or Europe. Europa. Europa. Varmt välkomna. Då måste ni komma dit och hälsa på. Tack så hemskt mycket. Ja, tack så mycket. Tack.